Men hörni, etta igen. Vad jag efterlyser nu, det är ju lite mer svårigheter. Nu har vi varit tre veckor och vi har kört på så här och det ska väl bli svårare. Vi har lite i bakfickan, tror jag. Du har det? Ja, fan, precis. Vad bra. Min bakficka känns ganska tom, men vi får testa på måndag. Jävlar, jag fick dåligt grepp där. Vi har fått reprimand om att vi inte har gjort svåra grejer, vilket jag inte fattar någon om. Men nu tänkte vi slänga in så mycket svåra grejer som möjligt, för att nu är det bara fan all in. Den här veckan har vi försökt gå upp en nivå. Nu är det bara stenhård träning som gäller. Nu blir det svårt. Vi tränar på lyft. Mycket lyft. Lyft och hopp. Och hopp. Nu kör vi. Vilken tryckande ångest. Bra. Ja. Ja, vad fan. Men vad fan! Du måste lära dig ramla lite bättre. Jag måste ramla. Inte ramla så hårt. Men nu är jag bara kört hårt igen. På isen ser vi Markus Fagervall och Johanna Götesson. Hade Markus fickor, bakfickor, stora nog att plocka fram svårare moment ur. Han började med sitt solosteg. En tvåkombination i hoppvägen, flip on tolo. Och sen gjorde han många fina, smidiga, djupa bågar. Titta här när han hämtar upp Johanna till en par piruett. Svår sådan. Gud, Johanna och Markus, det var ju helt fantastiskt. Vilken öppning! Vilket publikstöd ni har. Jag vet, det är mycket härligt att åka. Men du, Markus, du behöver ju knappt Johanna mer. Oh ja. De är 20 sekunderna åkte jag själv i början. Det var fantastiskt att hon dök upp där. Jag letade till slut. Åh, bra. Det var skönt att få tag på henne. Ta befälet, ja. Men vad tror du? Du har haft högst poäng nu 3 veckor i rad. Tror du att du kommer att klå de andra idag också? Vad är magkänslan? Nej, jag har ingen aning. Just nu var det jävligt roligt. Vi får höra vad poängen är. Yes. Fredrik ger 4,0, Lotta 4,5, Christer 4,5, Emanuel 3,5 och Britta 4,0, 20,5 totalt. 20,5, är du nöjd? Ja, vi är svinnöjda. Vi är så glada att vi preppar in så mycket svåra grejer idag, så det var jäkligt skönt. Ja, ni var fantastiska. Tack så hemskt mycket, ispanelen. Tack. Ja, vi börjar med Lotta då, 4,5. Du gillar Markus. Ja, men jag gillar dem inte lika mycket som förra veckan. Nej, tekniken är klart bättre. Ett försök till en flip. Men sen händer någonting med det. Du hänger med armarna. Händer det mycket bättre? Men armarna hänger. Titta ner i isen. Jag vill se ditt ansikte. Visa mig. Ja, där, titta. Emanuel då, en hel poäng mindre än Lotta. Alltså jag instämmer med allt som Lotta sa förutom poängen då, för jag känner att det måste synas i poängen här. Det heter konståkning och det är lite det, alltså du har ingen hållning alls, alltså du har hållning som en hockeyspelare där ute. Vi vill se mer av den här fina hållningen. Jag tror att du kan ge mycket mer. Ja, kom igen nu. Ärligt talat, Markus, vi vill se mycket mer av den här fantastiska hållningen som du kan göra. Tekniskt sett mycket bra. Tack så jättemycket, ispanelen! Ingen går säker i stjärnor på is. Och vill du vara säker på att få behålla Markus i tävlingen så ringer du 099 402 01.
eller smsa Markus till 72 400. Markus och Johanna!